Solveig Rundqvist och hennes man Gösta är mina vänner sedan Strängnästiden på 1980-talet. Under många år nu har de haft som passion och livsuppgift att berätta om Jesus och försöka föra människor till en personlig tro på Jesus och Bibeln. De har i flera år bott på en ombyggd fiskebåt, sen i husbil i många år. Och nu sedan ganska många år bor de på Sicilien och har där funnits på olika campingplatser och arbetat både bland utländska turister och italienare och på senare år också med flyktingarna från Nordafrika. De har startat en ny församling i staden Adriano och bor i den staden nu. Här berättar Solveig om sin väg till personlig tro. Tyvärr är det i en något primitiv inspelning via telefon den 4 oktober 2018. Jag heter Solveig Rundqvist och den händelse i mitt liv som jag vill dela med mig av. Den ägde rum kort innan jag fyllde 43 och året var 1986 och det var en måndagsmorgon i oktober. Men först lite grann kort om min bakgrund. Då jag var 7 år, då blev min mamma frälst och medlem i pingstförsamlingen i Torshälla. Och ett år senare följde pappa efter. Det är klart att mycket ändrades i våra liv. Bland annat så brände pappa sin kära gamla pipa samma kväll. Fast det tyckte jag var tråkigt, för jag hade alltid gillat doften från det. Men sen vid ett i kapellet så tyckte jag mycket om och trivdes där. Med sång och musik, barnmöten och söndagsskola. Så när några kamrater skulle döpas, jag var 10 då. Då anmälde jag mig också. Och min mamma blev jätteglad, men pappa tyckte att jag var alldeles för ung. Men döpt blev jag. Så gick några fiktionsfria, lyckliga år. Men ungefär 14-15 började funderingarna komma. Varför var det ok med halsband, men inte örhängen? Varför var det en så synd att dricka vin, när Jesus själv gjorde vin vid ett bröllop och annat liknande? Min mamma hävdade att visserligen gjorde Jesus vin, men antagligen var det alkoholfritt. I vilket fall som helst så skulle det aldrig att han drack det. Det var flera andra sådana här saker som jag tyckte var så inkonsekventa. Och det var inkonsekvensen som fick mig att så småningom bestämma mig för att lämna församlingen. Men min pappa förbjöd mig. Han menade att jag inte var vuxen nog. Men han lovade att om jag åt samma mening på min 17-årsdag, då skulle han inte veta några hinder allt. Jag var besviken. Jag ville så gärna vara med klasskamraterna på min fritid och gå på bio, dansa på klassfester och så vidare. Men jag visste ju av någon anledning att församlingen var inte inkonsekvent eller elakhet. De var egentligen bara naiva. Jag tyckte väldigt mycket om dem, speciellt de gamla tanterna. Så jag ville inte skämma ut församlingen. Så jag gick inte på bio och jag dansade inte på klassfesterna. Jag ville inte folk skulle kunna säga, titta på Solveig, hon är med i pingstförsamlingen. Och hon springer på bio och dans. Ja, det ser man hur de är. Men så kom 17-årsdagen. Och då gick jag till pastorn, talade om mitt beslut. Och nästa församlingsmöte så blev jag skild från församlingen. Knappt 2 år senare träffade jag den som skulle bli min man. På en tonårsdag faktiskt. Och så ytterligare det är viktigt för oss. Den 5 oktober i år, då är det 55 år sedan. Barnen kommer, livet rullade på med studier, med jobb och så vidare. Ett ganska vanligt liv faktiskt. Om nu ett människoliv kan kallas vanligt. Så småningom flyttade vi till Strängnäs och startade eget. Och jag fick kontakt med en äldre syster i pingstförsamlingen. Hon kom för att berätta för mig att vi yngste son och hans kompisar kom till den pågående pälsen. Kampanjen och de uppträdde väldigt störande. Jag snödde ut på kvällen och spionerade på dem och visst, de var rejält störiga. Jag tog med dem ut och dagen därpå så gick jag upp Gurli Eriksson, pingstsystern, och förklarade att vi inte ville ta slut nu. Och vi pratade lite och sympati uppstod.
Efter bara några dagar så dök killingen dagen upp i våran brevlåda. Pappa och mamma hade haft staden så den var inte obekant. Det var syster Billy som hade prenumererat åt oss. På morgonen upptäckte jag att syster Billy var en riktig guldsyster. Och hon kom att betyda väldigt mycket för mig. I dagen pågick till min förvåning en debatt om fall och helvete sant eller inte. Så kom söndagskvällen den 19 oktober 1986. Vi gick i sängen typ som vanligt. Jag somnade. Sen om jag sov eller var vaken, det vet jag inte. Jag hade krupit ihop en boll i sängen. Och jag upplevde en skräck som jag aldrig kunnat föreställa mig. Det var som allt positivt var borta. Runt omkring mig var det bara ondska. En närvaro av ren ondska som inte går att beskriva. Jag var så förlamad. Bara mörker, inget ljus. Jag kunde inte skrika, inget ljud. Det var som om ondskan var på väg att tränga in i mig. Och jag vet inte hur länge jag låg så. Jag trodde att jag var döende. Så hörde jag en röst som inte stämmer. Kärleksfull röst talade till mig. Solveig, var Jesus. Så här är det att leva i evighet utan mig. Jag har fått se en liten glimt av ondskans rike. Många gånger har jag försökt tala till dig och jag har försökt varna dig och kalla på dig, men du har inte lyssnat. Men det här är sista gången. Idag är frälsningen av, om du inte väljer mig och kommer till mig nu, då kommer jag aldrig tillbaka. Det är nu som gäller. Och jag kände, jag vill. Så jag tar till lektionen nu, jag måste bli frälst. Jag vaknade och skakade i hela kroppen. Jag väckte min man, berättade vad som hänt och bad honom leta efter en bibel. Och själv tog jag fram en telefonkatalog och letade upp pingstkyrkan med namn och nummer till pastorn. Men jag kunde ju inte ringa så tidigt. Jag tänkte att jag kunde vänta till klockan 7. Jag rankade av och an en ängslan i kroppen. Tänk om man skulle avfärda mig och säga att allt var bara bundet eller bara en mardröm. Äntligen var klockan 7. Med darrande tyngdar slog jag om numret. En vänlig mansröst svarade Ingvar Holmberg. Jag sa mitt namn och första frågan jag hade var, såg du till helvetet? Ja, visst blev svaret. Men varför undrar du det? Jag kommer inte riktigt ihåg vad jag svarade, men jag tror att det var inte så här. Jag har varit där och nu måste jag bli trängd. Kan du komma nu? Ingvar bad om min adress och efter en kort stund var han utan till gruven och öppnade. Han fick min historia i korta drag. Allt jag ville var att bli frälst. Det tillhörde jag Jesus så fort som möjligt. Ingvar bad och jag var bäster. Och medan vi bad exploderade världen och livet. Jag fylldes av en glädje som var omöjlig att hantera och som jag aldrig tidigare ens varit i närheten av. Jag visste bara att nu är det Jesus och jag. Jag är hans nu och inget annat betyder någonting. Och jag tackade och prisade av all kraft. Så småningom så hörde jag in bara fråga om jag var andedött när jag var ung. Nej, det var jag inte. Och inte mina föräldrar heller. Men nu var det det. Och jag talade i tungor på att veta om det. Att det var så roligt. Tänk, du skämmade. Så småningom kunde vi samtala lite igen och vi kom överens om att vi skulle komma till tidskyrkan klockan 10 följande dag på tidsdagsbönen. Och så pratade vi lite med min häpne man som har vaktat i köket och cyklade sen iväg. Jag fortsatte att prisa Gud i tungor mer eller mindre hela dagen. Och vid tidsdagsmötet blev jag så varmt välkomna av bönegänget. Återigen, dessa trogna systrar och bröder som varit med länge. Jag var storrökare ända till 18-årsdagen, cirka 30 cigaretter per dag. Och den dagen fortsatte jag med. När jag 2 dagar senare skulle tända en cigarett. Jag hörde en tydlig röst i mitt inre. Vad ska du säga till dig när jag kommer tillbaka? Ska du säga, vänta lite Jesus, jag ska bara tända en cigarett först. Eller ska du säga, vänta lite, jag ska typa först.
Det här det var en vanlig fråga för mig när jag svarade i telefon. Sen dess har jag aldrig rökt. Tänk, det var så många olika sätt att fostra oss på. Om 3 veckor har jag haft nåden att vara ett Guds barn i 32 år. Jag har fått se min man bli frälst, döpt och andedöpt 6 år efter mig. Vi kryssar Gud varje dag tillsammans, håller 8 kronor då vi ber. Det är en sån stor glädje och styrka att komma inför Herren och bara vara hos honom. Att få släppa allt och bara finnas till. Det är det jag som menas med när vi talar om barnaskapets ande. Så du min vän, du som längtar efter mer av Herren, du ska veta att han är på din sida. Bara tacka honom. Han längtar att läsa via dig av sina eviga skatter. Det finns en fin dikt och ett tonkapp av Ingvar som jag skulle vilja läsa här som avslutning. Räck ut din hand och rör vid Jesus tro och mellan dig och allsmaktens Gud det byggs en bro. Och då kan vad som helst ske, blinda kan se och lama börja gå. Räck bara ut din hand och rör vid Jesus tro. Tack min vän för att du lyssnat till mig.